Tjena, idag ska vi titta på summan i Google kalkylark. Och vi börjar med att lägga in lite dummy siffror. Så har jag lite olika siffror här. Och de vill jag summera då, det vill säga plussa ihop eller addera. Och det vanliga sättet att göra det på, det är att man börjar med att skriva ett lika med tecken som man gör när man skriver olika formler, och sen trycker man på rutorna som man vill plussa ihop. Så den här rutan heter ju A1, så kolumn A, rad 1. Så skriver man A1 plus, så kan man klicka på dem när man vill skriva dem, plus A2, A3, A4, A5, och så trycker man enter och så får man 197. Det är ju svinjobbigt att göra det, det pallar man ju inte. Så då finns det ett sätt att summera istället. En inbyggd funktion i Google Kalkylark, och det gör man. Man ställer sig på platsen där man vill ha summan, och så finns det den här lilla konstiga bakvända e-et. Tryck på det. Där finns något som heter sum. Sum är engelska för summa. Klicka på den. Och då föreslår den ingenting, så du kan markera, klicka och dra. Då ser ni lika med sum parentes A1 kolon A5, alltså A1 till A5 summerar den. Och så trycker man enter på tangentbordet. Badang, 197. Ännu snabbare sätt, det är att markera det man vill summera, och så trycker man på bakvända E1 och sen på summa. Så föreslår den automatiskt, du vill nog ha den under här. Och sen markera den och ta raden under där den ska vara. Så du bara trycker enter, så funkar. Man kan också gå in i menyn här uppe. Infoga, funktion, längst upp, sum. Då får jag skriva A1 kolon A5. Trycker enter. Alternativt så kan jag skriva in det om jag vill det. Det är ju jättejobbigt. Lika med sum parentes A1 kolon A5. Enter. Men som sagt var, det allra snabbaste, markera det du vill summera, tryck på bakvända E, tryck på summa, tryck på enter, klart. Vill man summera en rad istället, då kan man göra så här. Vi skriver en rad. 23, 34, 56, 12, 72. Gör samma sätt där. Klicka och dra. Markera det jag vill summera. Tryck på E1, tryck på sum, tryck på enter. Och så får jag 197. Så enkelt är det att använda summa. Lycka till nu. Ha det gött. Hej.